Hejsan svejsan, Sari här ifrån Sari Stamping Studio. Nu har jag lite nya och påfyllda varor ifrån Gummiapan. Det är fint, jag kan väl börja med ugglorna. Ugglorna är ju roliga figurer. Och det här heter Stor, och det kan vara Magnus eller Greger eller någonting annat. Fyra stycken lite större ugglestämplar. Och några av dessa, jag får mig kanske till med alla, finns även i mindre varianter. Om ni skulle vara intresserade av dem, hojta till så kan jag få med dem till nästa beställning. Här har vi en som ser lite småtrött ut, va? Och en annan. Jaha, vad händer här då? Jaså. Där har vi dem. Fyra stycken fräcka ugglestämplar. Och sen finns det då två stycken textstämplar till också. Sitt inte där och uggla. Till en riktig ruggugla. Sen har vi den här. Statistiskt sett vinner den som firat flest födelsedagar. Ha den äran. Och på grattistemat så kan man även tänka det här. Två stycken störtsköna, stora, grattisrelaterade textstämplar. Den ena står det grattis på och den andra står det hurra med ett utropstecken. Och min tanke är att man skulle kunna stämpla grattis eller hurra i olika färger. Eller bara en färg. Kanske i en annan färg till skillnad från till exempel den här. Som skulle kunna vara på något sätt. Så om man har stämplat detta i rosa eller blått så kan den här stämplas på delvis. Både liksom på textstämpeln så att man får lite lager på lagerkänsla. Eller så gör man precis som man själv känner för. Men det var en idé jag hade just nu i alla fall. Här finns en annan fining. Hipp hipp hurra. Den tycker jag är fin i sig. Man behöver inte ha så mycket mer till den. Och där har vi den, va? Slitna små hjärtan. Jättebra att ha som texturstämpel. Oavsett hur mörkt livet är så är det alltid ljust i kylskåpet. En fin font. Två stycken fina fontar ska jag säga. Och sen en liten fjäril. Och den här fjärilen tillsammans med två andra finns det då tre stycken stansmallar till. Och de stansmallarna finns i ett separat set. Om man nu är intresserad av att ha detta. Så kommer jag till några stansmallar. Påfyllning av love med ett hjärta. Och sen är detta kvadratgem. Eller gem. Gem. Kvadratgem. Alltså tanken är att du stansar ut den här. Och så är det en del av den här figuren som kommer att synas. Precis som du gör med ett vanligt gem. Och man kan till och med stämpla någonting litet på i öppningen här. Kanske beroende på hur den stansar ut. Triangelgem. Sen fanns det väl några fler. Hjärtgem. Stjärngem. Och rektangelgem. Och sen är det då klassiska gem. Och de här var ju illa snygga tycker jag när man fick syn på dem. På riktigt. Alltså breda, goa, härliga, va? Sen är det då old ovals. Gammeldags cirklar. Eller ovaler, förlåt mig. Ovaler som har lite ruggarkant. Old large tag eller large old tag. Och sen är det då sketched journaling. Och då kan vi ha den åt det hållet eller det hållet. Man kan ha den åt alla möjliga håll. Sen är det då tag kit. Då är det fyra stycken stansmallar med olika typer av tags. Eller tag i olika former där. Och sen är det då dodlat hjärta. Himla fint. Så där hade vi detta. Gummiapan vecka 12 2013. Nej, hej du 2019. Ha det gott allihopa. Hej hej.